Welcome back, everybody. I'm sorry that this took so long. I wasn't aware that there was another episode, and then once I was aware, it had to get translated and all that stuff. But this is episode 8 of the If the War Came series. Since it's been a while since we've done episode 7, I'll put the link to it somewhere up at the top. But let's go ahead and jump into it. Episode 8, The Free War. I vår fiktiva historia rasar nu kriget och det mesta är slaget i spillror. Reservsamhället med alla resurser går för högvarv. Städerna ekar tomma, folk flyr. Och armén strider på åkrar och i skogen. Man räknade förstås med att den stora komplicerade mobiliseringen inte skulle fungera fullt ut. Men även nu, när vi närmar oss slutet på vår historia, så fanns en plan B. Under värnplikten hade soldaterna utbildats på det de ansetts vara bäst lämpade till, allt baserade på de omfattande testerna under mönstringen. I repetitionsövningarna som följde under åren hade soldaterna dessutom med sig helt olika erfarenheter från det civila livet. I grupperna kunde det alltså finnas allt från snickare och mekaniker till tjänstemän och forskare. Något som inte finns på samma sätt i en yrkesarmé. Olika bakgrunder, inga yrkessoldater, men helt sammansvetsade och motiverade grupper, bred kompetensnivå och en djup folklig förankring var nu oslagbar om man skulle göra motstånd i ett gerillakrig. Det som var plan B. Något som skulle göra övertagandet av Sverige till ett mycket svårkalkylerat uppdrag för en fiende. Fienden finns längre fram på en kulle i bron. PV-pluton. Försvara stridsställningar. Vänster sida vägen. Hur de stora stridsfordonen skulle klara sig var det ingen som visste. Ett exempel på problem för att få maskineriet att rulla var försörjningslinjerna med drivmedel. Trots hemliga bränslelager ute i skogen. Yeah, that's kind of one of the bizarre parts, specifically about the Cold War, is because there's so much secrecy, particularly behind the Iron Curtain, but really on both sides, there's so much secrecy and so little knowledge of how things would go that everybody's just kind of playing out these theoretical war games and trying to put things together as best they can. But it's really a situation where nobody really knows what to expect. And that's the case for any of the countries that are, in a threatened position during the Cold War. Att hålla alla fordon igång skulle sluka enorma mängder bränsle som antagligen skulle bli svårt att få fram till fronten. Hur har vi med drivmedel? Drivmedelsersättning pågår just nu på plats enligt mobbkortet. Is there, so in the plan B, the sort of guerrilla war, is there even really a front line? Because it seems like the scenario would essentially be that if there was an overrunning of the country, if armed forces were, at least the majority of them, wiped out,
or a situation like World War II France, where they essentially get outmaneuvered and then that's kind of it, that the fighting would continue to go on in a guerrilla fashion. But would there even be an official front line in a situation like that? Men med den mängd stridsfordon man förfogade över så skulle säkert små enheter klara sig trots att de blivit avskurna eller kommit ifrån sitt större sammanhang. Det vill säga, så skulle små, tungt beväpnade och väl sammansvetsade grupper finnas över hela landet. I varje dunge, på varje åker, bakom varje ladugårdsknut och gathörn och i varje skogsparti. Och för en fiende är det en mardröm. Yeah, you see stuff like that in the Winter War with the Soviet Union and Finland, where you have some of these small guerrilla-style attack groups that really just wreak havoc on the Soviet lines. They move so quickly. They're one place and then they're another place. They're very small. They're very calculated. And yeah, they prove incredibly hard to contend with. Det kallades för fria kriget. Alla militära förband hade ju i sin krigsplanläggning en så att säga stående order, kan man säga. Att blev man skingrad eller förbandet liksom bröt sönder på något vis, så skulle alla så mycket som det gick då försöka återsamlas på någon plats där man kunde börja bedriva motstånd igen. Och det skulle ju då vi som var officersutbildade, vi skulle ju se till så att vi kunde ta befälet över sådana förband, försöka ordna försörjningsmöjligheter och fortsätta att slåss. Och det hade man ju den devisen i Sverige, att varje meddelande om att motståndet ska uppges är falskt. Yeah, I've talked about this before. Somebody has sent me the links to essentially these public service announcements that I guess are or used to be sent out in Sweden that essentially said that, and it had all sorts of stuff in it about essentially a situation just like this. Så vi skulle ju fortsätta att slåss så länge som det gick. Det var tanken. Jag tror att vi hade kunnat bjuda mycket kraftfullt motstånd. Mycket kraftfullt motstånd. Och det tror jag att de visste på andra sidan också, att det här skulle bli en ganska svår nöt att knäcka. Det enda vi kan göra, det är att titta på verkliga krigshärdar som skett ute i världen på riktigt. Och anta att liknande scenarier antagligen hade spelats upp här hemma i Sverige också. Och en nyckel till framgång verkar vara motivation och gerillakrigsföring. Gerillakrig är en katastrof för alla inblandade parter. Krigets lagar sätts då helt ur spel och det drabbar alltid civilbefolkningen. Men man hade sett hur finnarna i finska vinterkriget lyckats hålla en numerärt helt överlägsen fiende tillbaka längre än någon trott det var möjligt. Och just finnarnas taktik, motstånd i små beväpnade grupper som utgick från skogen, färgade av sig på oss och till viss del på hur hela det svenska försvaret byggdes upp under kalla kriget. Yeah, it makes sense. It made that war, the Winter War, made an impression on basically most of the world at that time. You have, people, contemporaries talk about it, write about it from the US, from Germany, from Britain. Everybody's looking at it and either looking really, really poorly on the Soviets or looking really, really highly on the Finns, or in some cases it's a little bit of a mix of both. Finland may be a small nation, but our law of freedom will never let us accept defeat.
Redan under stormaktstiden i Sverige märkte man att soldater som kände varandra stred bättre och var mer motiverade än betalda legoknektar vars lojalitet låg hos den som betalade bäst. En lärdom som sen ledde fram till värnpliktssystemet. Värnplikten skapade vänskapsband för livet och något som med största sannolikhet skulle haft stor betydelse i en skarp situation. Även de enorma satsningar som gjordes på civilförsvaret skulle antagligen gjort landet mer motståndsmässigt än om man inte haft det. Jo, för en civilbefolkning som i stort är trygg, mätt och säker är ju betydligt svårare att knäcka. Men sen går det inte att berätta den här historien om man inte tar med hjälpen som vi räknade med att få utifrån. Yeah, okay, before he gets into this, a couple of different things. Yes, the Sweden population would play a massive role in this because in almost all of these guerrilla war situations, the civilians play a big role. They are everything from camouflage to scouts, to supply runners. I mean, they do all sorts of stuff in these types of conflicts. Maybe not in like a super official role, but they absolutely fill a gap where needed. So that's one thing, like on the civilian side. On the other side, so if you look at a war like the Vietnam War, right? And you have the Ho Chi Minh Trail that runs right outside of the border of Vietnam, okay? And this is how the North Vietnamese, the Viet Cong, can essentially keep themselves supplied. They have their supply lines that run through the Ho Chi Minh Trail, and the big problem with it is it's not in Vietnam. And so the U.S. doesn't really know what to do about it for a whole while, right? But the supplies are crucial because you could have long stretches, and you probably assume you will have long stretches where there won't be any supplies coming in. There won't be food, there won't be oil, there won't be certainly any heavy weapons or anything of that sort. And your assumption is that you don't know how long that stint is going to be, so you have to be as prepared as you could possibly be for it. What I'm wondering is they obviously have this, like they've thought through the supplies portion, right? One of the last videos we looked at on this had the base that was just full of oil. Who is expected to run this stuff? And if you do get to a point where it's the free war situation, do active soldiers just know where these bases are so that they could go locate them and get what they need or whatever? Is there some sort of official way to disperse supplies? Like, how exactly does it get from A to B? Because obviously they have a lot of it stored away. I'm just a little bit curious about what the process is to actually get it out to everybody. Eftersom ett isolerat angrepp mot bara Sverige i princip var otänkbart, så skulle vi varit tvungna att agera i samråd med andra länder. Att väst och NATO var vägen är ingen hemlighet längre, om än att vi i det längsta kanske skulle agerat så neutralt som möjligt. Ett angrepp mot Sverige innebär egentligen att den svenska säkerhetspolitiken helt har misslyckats. Neutralitet är aldrig ett alternativ när kriget väl har utbrutit. That's interesting. I have not really considered that, but as a nation that is playing the middle line, that is decidedly neutral, that was an interesting way to phrase that. That if Sweden gets attacked, what we've been doing has failed. Obviously, because we are now in open conflict. And so do you try to hold on to the guise of neutrality, or do you just say it failed and totally scrap it,
from the second the first attack starts. Brutit. Så tidigt hade Sverige begärt hjälp utifrån och begärt hjälp västerifrån, främst från USA. Den hjälpen hade Sverige fått eftersom ett krig då egentligen var del i ett storkrig, så att USA hade allt intresse av att hjälpa Sverige i en konflikt med Sovjetunionen. Yeah, I think that's why they're pushing to get them into NATO. Sweden and Finland now, I think it's for the exact same reason. En del skulle vi kanske få hjälp med, men inte alls hur som helst och rakt upp och ner, utan de hade väl kanske då att se om sitt eget hus ganska mycket. Och vi hade ju ett så stort militärt försvar, ett så omfattande militärt försvar, så att bedömningen från i vart fall NATOs sida var att Sverige är ganska starkt. Så vi tjänade ju som en ganska kraftig buffert åt NATO i Nordeuropa. Det gjorde vi. Yeah, that's exactly what I was going to say. It's a buffer and it's a massive western flank. And so, yeah, it's a very important position, and I think NATO, with the US obviously sort of like leading that coalition, would like to have the official red line be at the Finnish border. Like that is, officially, so everybody knows that's where the red line is. It serves, yes, as a buffer and as a massive flank to Russia. Och så kommer vi till den där sista otäcka pusselbiten. Den där verkligen sista pusselbiten, om den nu skulle användas. Vi får åter titta tillbaka i historien. Nukes? På morgonen den 6 augusti 1945 singlar Little Boy ner från skyn över Hiroshima. 2 dagar senare släpps nästa bomb och Japan kapitulerar. Yeah, my grandfather fought in the Pacific, actually saw Little Boy before it was dropped. He passed away when I was young. He didn't talk about really anything to do with the conflict to anybody in the family. I've asked questions and stuff, and nobody really knows a whole lot. That is basically the only thing that I know about his time in the Pacific, is that he saw a little boy before it was dropped. I don't know what he did or how he saw it, but he did. Vill man knäcka en nation, hur hög försvarsvilja den än må ha, är bruket av våld mot civila absolut. För vad hade hänt här med försvarsviljan om kärnvapen används mot någon mellanstor svensk stad som Härnösand, Växjö eller Umeå? Hade kärnvapen redan kommit till användning, till exempel då i ett större krig i Europa, då kunde inte vi räkna med att vi skulle bli förskonade. Men däremot så trodde vi inte att man skulle börja med att sätta in kärnvapen mot Sverige. Det tyckte vi kändes egendomligt på något vis. Men hade det trappats upp för mycket då i Centraleuropa, så att man hade börjat använda kärnvapen där och kriget pågick någonstans här uppe i Nordeuropa, då var väl risken ganska stor för att man skulle kunna använda kärnvapen även mot oss. Och det var ju därför vi byggde så mycket anläggningar i totalförsvaret som skulle kunna motstå kärnvapen. Samtidigt som det också skulle innebära början på slutet för mänskligheten. Yeah, I've talked about this a handful of times on the channel, but I see this as the luckiest part of maybe all of human history ever. When nuclear weapons were first developed and started to be used on and accessed on a wider scale. And we didn't know as much about
the weapons, about the energy, about the side effects. We didn't know everything that there was to know about it. And there's a window of time in there where things just could have gone so terribly bad in a way that, like, we may have never been able to recover from, without really understanding that we would get to a point that we wouldn't, that like everybody is going to lose here. Kärnvapen var ju tänkt att användas mest som en politisk påtryckning mot det civila samhället. Taktiska kärnvapen var inte primärt ett vapen mot det militära Sverige, eftersom Försvarsmakten och militära förband hade spritt ut sig för att minska verkningarna. Men det här är som sagt en politisk påtryckning, och då måste politikerna göra ett val. Att antingen fortsätter man striden och med de konsekvenser som det innebär, stora mänskliga förluster i Sverige, eller så ger man upp. Man har bara två val i det här läget. Det här storkriget som man befarade skulle utbryta hade varit en nationell och mänsklig katastrof. Sverige hade tagit hundratusentals människor i förluster, militära förluster, men också civila förluster. Var de enorma satsningarna under 1900-talet värt det? Det blev ju aldrig krig. Eller var det just därför det inte blev det? Det går aldrig att svara på. Vi har försökt att berätta en omöjlig historia som aldrig hände. Och vilken verklighet som väntade en där ute i ljuset när man väl lämnat det här trygga bergrummet, det har vi ingen aning om. Det enda vi vet, det var att man gjorde allt för att förbereda sig inför den totala undergången. Man, this was really well done. So that side of the argument of it not being worth it or it being a waste of money because conflict never broke out. I feel like if you took that to its furthest logical conclusion, you could make that same argument about ever having a standing military ever. And it's like, okay, but war didn't happen yesterday, so was it a total waste of money to have any of this stuff here? To have these soldiers, to have these weapons? And it's like, I mean, you're a pretty big target if you don't have a defense network, you know, that's in place, that's there to protect you. It's not for every day of the week. It's for the one scenario that, you know, that you would give anything in the world to have it there. And then you have it there. You have it there to fall back on. So I don't know. That's at least my thoughts on that particular question or argument. But this is a great series. I'm wondering what you all think about this. If you have any questions, comments, anything like that, you can put them down in the comments. You could join the Discord. The link to that's in the description down below. But yeah, let me know what you all think. Before you go, don't forget to like, comment, subscribe. Help me keep building the channel over here, and I will see you all next time.